Hejsan! Det här är Philip från Riksantikvarieämbetet. Jag tänkte visa upp några exempelbyggnader vi har gjort. Vi har byggt runt Donners plats i Visby innerstad. Det här är Donnerska huset. Sedan har vi byggt eh, husen runt omkring här. Det är Burmeisters, Payex-huset och eh, restaurangerna som ligger runt omkring. Det vi har gjort är att eh, vi har kollat på Google Street View och sen har vi försökt eh, återskapa byggnaderna i Minecraft med hjälp av eh, det man ser ifrån Street View. Det har varit eh, svårt och krångligt. Men eh, väldigt kul och eh, resultaten är väldigt mycket bättre än de autogenererade husen som står där. Så att Man får vara lite kreativ med detaljer och sådär för att man kan ju bara sätta ut ett block och Ett block motsvarar ju en, en gånger en meter. Så då får man göra det bästa av situationen. Och resultaten blir ju väldigt bra. Det vi skulle vilja är att ni bygger massa byggnader och skickar in dem till oss så vi kan fortsätta att bygga ut Minecraft-världen. För vi skulle vilja byta ut alla autogenererade byggnader till just såna här byggnader. Så skicka in till oss. Tack så mycket. Hej, hej.